Första redskapet sätter sig kanske lite i huvudet. Det kan vara jobbigt att komma vidare från det. Det är klart inte den inledning man vill ha. Men det gäller att bara blicka framåt, ta sig vidare. Och nu allt fokus på Sverige, Malmölaget, Moto Salto i första redskapet, trampett. Det här är rena mästarna och det är ju från 2019 så. Några år har gått. Vi får se om de håller samma höga klass. Kia Siagen kommer att inleda den här trampetten. Nu är vi igång. Och vi ser en dubbelsäck med en och en halv skruv. Härligt. Full off. Och där kommer den till, lite lång. Snyggt. Och avslutar gör Elinor Sjöberg som varit med många, många gånger i de här sammanhangen. Och nu är de igång. Ja. Tävlingen är igång. Första redskapet, första varvet. Ja. Skönt att vara just igång. Ja, men faktiskt. Och kan vara en skön start när man är lite nervös att börja på trampett. Det är lite extra adrenalin i kroppen. Och trampett som är en väldigt kraftfull gren, där vill man ju... Då är det bara att gasa på. Hoppa lite extra högt. Andra varvet. Kia startar även här. Och nu blir det en och en halv skruv ut. Fin landning. Läckert. En till här också. Samma sak där. Och med två och en halv skruv. Ja. Och avslutningen. Yes. Jättefint. Två fina varv här inför det sista. Ja. Det här bygger självförtroende. De känner att de har kontroll. De gör det de ska. Det här är bara att fortsätta bygga vidare på. Samma sak här. Man ska försöka landa i landningszonen och ta så få steg som möjligt. Stanna kraften direkt. Claudia ser vi längst fram här. Gjort comeback och är nu tillbaka på tävlingsgolvet igen efter långtidsskada. Startar med överslag, sträck med halv, jättefint. Publiken lever sig in, verkligen. En och en halv skruv, tyvärr till ett fall. En till, en och en halv skruv. Sista avslutningen. Elinor står. Ah, jättebra. Ja, det är en miss som de har på hela den här trampetten. I övrigt så thank kör you. De faktiskt jättefint. The reigning Nordic champions from 2019. Den är superfin, volten i övrigt. Hon tror att hon har mer höjd än vad hon faktiskt har där och släpper ut volten och är inte riktigt beredd på att landningen kommer så tidigt som den faktiskt gjorde. Att de kan ta sig samman. Mm. Men nu har vi då mot Sverige Salto, på fristående. På en fjärde plats efter första redskapet, trampetten. Och nu fristående. Även Moto Salto har ett väldigt fint fristående program. De är duktiga i det här. Ja, jättesnygg spetspik. Blickstilla. Till framåt balans. Vågalstående som det heter. Väldigt snyggt. Anstående. Ja, snyggt. Lite tidig nedgång bara på en, men inga steg och alla stod still tillräckligt länge. Enligt min bedömning. En aerial. Tjusigt.
ser vi då en rytmisk sekvens där de rör sig från en sida av golvet till en annan. Split 180. Snyggt. Tjusigt. Motosalto gör ett jättefint fristående. Publiken är ju med, sportslig publik. Heja på alla. Kunnig. Ja, du skulle jämföra Motosaltos program och Bromma Gymnaster. Ja, men Bromma Gymnaster har kanske mer spexigt. Det är fler saker som händer. Det är mer rörelser och så vidare. Motosalto, det är kanske lite enklare. Och Malmölaget Motosalto, de som leder den här tävlingen efter två redskap. Usch, nu ska de avsluta och de ska avsluta med tumbling. Ja. Vi håller nästan andan här. Här är det nerver som kommer att avgöra, tror jag faktiskt. De har varv som de kan och är stensäkra på hemmaplan. Nu är det tävling. Nu är det nordiska mästerskapen och de är i ledning. Har det här i egna händer så grejar de detta. Enligt plan, ja, då ser det bra ut. Det är också regerande nordiska mästarna vi ser här. Kia startar med hel handvolt, en och en halv skruv. Sista här. Elinor avslutar. Ja. Vilket lika varv. Jättesnyggt. Ett av tre är fixat. Kontrollerat. Väldigt behärskat. Ser tryggt ut så här långt. Hon kommer att öka svårigheten under varv två och tre. Så... nu gäller det att ladda om. Håll koll här. Nu är det bakåt. Runda åt flickis. Dubbelsträckt. Dubbelsträckt. Liten pass. Ja. Fint. Dubbelsträckt där också. Sista här. Och sista avslutningen, dubbelsträck. Ja då. Tjusigt. Check på varv nummer två. Här kan de inte låta bli att dra på smidbandet, tjejerna. Det är ändå skönt. Ja, de känner att de har publiken i ryggen. Och det är fantastiskt att stå där nere på golvet. Det är en sån adrenalinkick. Det är något alldeles speciellt. Motosalto, regerande nordiska mästarna, gör sig redo i sista redskapet, i sista varvet. I ledning. Sista varvet nu, tjejer. Nu gäller det. Gasa på. Hel handvolt, dubbelskruv. Svårt. Så blir det bakåt. Från flickens dubbelpik. Och runt av flickens släcksocka. Och en till. Och avslutningen. Elinor. Jajamän! Allt till stå. Oj. Wow, vilken insats. 100%. Ja, det där gjorde de så bra. Motosalto, vilka tjejer. Vilket sista varv. Ja, helt otroligt. De spänner bågen extra mycket här, ökar svårigheten. Pressen är på.
De leder tävlingen och de är så iskalla och alla står. Klappa väl för er, Gertrud! Ja, det där om något var ett meddelande till...